I mitten av landet har vi möjlighet till sol och en temperatur upp mot 15 grader. Och senare på eftermiddagen finns det risk för regn på 2 grader. Så glöm inte att ha kläder efter väder. Är det vax för nu? Solen kryper fram, käka termometer. 15 grader hett mig, växa månne heter. Snappa gänget snabbt när det är sjuka nyheter. Måste passa på när vädringen de heter. Måste passa på att glida ut. Kan inte vara inne när vintern är slut. Finns bara en sak som jag kräver. Glöm inte att ha kläder efter väder. 12 grader regn, vi kommer sitta ute. Paraply och drick absolut. Det finns ingen hinder för vårt utehäng. Det är jag, mitt gäng och en perfekt ej. Det drar en hel del skurar i mitten av Svealand. Men oroar inte, solen kommer titta fram igen mellan 14.42 och 14.45. Det är som att bo på varma breddgrader. Solen är här med stabila 10 grader. Då visar jag orden från min fader. Det är kläder efter väder. Gör ingenting om det är storm idag. Kommer sitta ute oavsett vad. Vi sitter och chillar och väntar på sol. Det är jag, mitt gäng och vår brassestol. Det drar en hel del vind över Svealand. Och vi rekommenderar att ni tar in era trädgårdsmöbler och katter. Men solen och 4 grader varmt är snart tillbaka igen. Finns det risk för regn på 2 grader, så glöm inte att ha kläder efter väder.